något konstigt. Och så röker du. Ja. Och det är konstigt eftersom det, att jag är tjock. Eftersom jag knappast äter. Alltså, det är det som är konstigt. Det är inte så lite. Jag äter för lite så det går inte att beskriva. Alltså. För anlagom heter det på tyska. Ja. Syngo alla! Ja, vi kör den. Men ja, det vet inte hur, men det är så svårt att bedöma när man är i det här rummet. Ja. Det kan man inte bedöma för man är där. Nej, precis. Det får man väl ha lite kontakt under de testrepetitionerna. Kanske. En fråga här. Den här extra tablån. Det ska inte vara med. Är du säker på det? Absolut säker. Jag har skrivit det motvilligt. Asså. Ja, extra vet att det ska inte vara med. Du tycker inte om den? Nej, just det. Jag vill inte ha den. Nej, det skrev jag bara för att tänka väl. Jag skulle ha den. Jag bara bor min älskade här inne. Jo, det är det där jag bara tycker att det kan öka lite mer. Från siffran 14 där är det fortfarande accelerando även. 14. Eller hur långt det är det? Det är inte det. Ja, vi måste sen vi... Nej, där är de inte spännande. Ja. Sen är det bara Pimosso. Ja, Pimosso. Då först, efter 15. Ja, där räcker det lite. Ja, det är bara det. Alltså från siffran 12... Men tycker jag det är bra att det börjar den här långt fram. Mm. Men det är bara två platser. Just det. Ska vi gå igång? Ja, det är bara de här trakterna, bara för mitt sorgbarn. Mm. Men det är då så efter 9, då ska det öka hela tiden. Ja, just det. Men det gjorde ni ju. Jo, man kan göra lite mer. Just. Det var väldigt svårt att höra i här. Alltså, det är så starkt. Ja. Jag tror på nära så är det ju ett smål. Ja, vi kan väl gå dit ner i och för sig också då. Till Attisalen. Man får riskera en förkylning. Nej, det gör det inte. Ja, det är det när man blir svettig och sen så drar det kallt. Ja, det är väldigt kallt. Det är lite riskabelt tycker jag. Ja, det ska vi inte riskera. Nej. Men kanske kan man stå lite längre bort ändå här kanske. Ja, det kanske gör man. Det vänder vi bort. Ja, vad kom den här? Det var vackert. Ja, vad var det? Det var en violinsolo. Vi går alla. Vad för mig? Jag undrar alltså om du inte var lite sen.
Jo, det lät så. Men jag, ta igen då. Det var just det, det var jag. Det är liksom steg.